Min morfar dricker över 100 koppar kaffe varje dag. Men det är inte så konstigt, för han är provsmakare på kafferosteriet. Han får inte äta eller dricka starkt. Då blir han sämre på att provsmaka. För inte vem som helst som dricker hans kaffe. Det är kungar och påvar och Nobelpristagare. Morfar undrar ofta var hans kaffe tar vägen. Vad ska du göra? Vi har sett ett kopp. Detta aldrig är för morfar.